Tjena! Välkommen till en ny vlogg. Nu sitter vi på ett café här. På sedan tågstationen. Ja. Här i Verona. Och ska vi bara vara här ungefär i en och en halv timme typ. Mm. Och sen så ska vi på tåg. Så nu ska vi fika. Nu är vi i Milano efter en lång tågresa. Det var lite stressigt där mellan. Jag hade ett bit och lite sånt där, så jag har inte filmat så mycket. Ja. Men nu är vi här i lägenheten. Så jag tänkte att jag ska visa i lägenheten direkt. Den är jävligt stor. Men vi börjar som alltid. Kommer man in här? Ja. Där är det lite klädställning eller vad det heter. Så har vi ett badkar har vi, som man har längtat. Ja, sen är det inte så mycket med liksom tvättmaskin. Vi har till med en dusch här också, så vi har både dusch och badkar. Det är gutt. Vi har tvättmaskin, ja, det man brukar ha ett badkar liksom, eller ett badrum. Sen kommer man in hallen. Så kommer man in i köket. Ja, lite bord med frys och kyl. Så vi ska gå och fylla på snart. Sen har vi ugn och diskmaskin eller förluttan. TV. Sen har vi en balkong här. Kan vara skönt. Sen har vi sovrummet. Kolla in det här. Oj. Oj. Nej, men det är så här. Sovrummet ut liksom. Det är skitstort är det. Ja, balkongen går hela vägen här. Längs med. Men ja, där har ni vårt lilla boende för den här veckan. Alltså det här rummet var hela vårt boende sist. Ja. Så här stort som det här rummet är, så var vårt boende förra i, vad heter det? Verona. Verona vi var i. Plus det var delat kök. Ja, delat kök var. Jag var inget fan av delat kök faktiskt. Det gick bra. Men det var jobbigt för att alltså, man är typ på tå att folk kommer in och det var ju lite mystiskt. Ja, fan, den ena frågade om jag ville röka braj med han. Så det var lite. Och det gjorde han inte. Det gjorde jag inte. Men ja, det var lite sådär. Alltså, det är skönt att ha sitt egna kök och kunna gå och göra vad man vill. Ja, och göra kaffe när man vill också. Så det. Ja, just det, måste visa. Fick en liten present här av henne. Eller en gåva, kan vi säga. Lavazza. Jävla fint. Ja, så det är, nu så ska vi till affären, Becka. Ja. Nu kommer inte ihåg. Ja, vi ska till affären och sen ska vi tvätta, jag hade ingen tvättmaskin för mig istället. Och det behövs. Så vi ska tvätta, vi ska laga mat, jag ska redigera. Alltså trots att det här var typ den kortaste resan, eller inte riktigt. Kortaste? Så, ja men ish. Jaha, ja det är kortaste. Alltså vi har åkt jättelänge på vissa så känns det typ som det jobbigaste. Ja. Ja för det kom, alltså såhär, när vi kom till, alltså en liten Poliato någonting heter det ju, typ stället. Och det är ju alla de här, vad heter det, tågrälserna, spåren. Ja, spåren. Spåren. Och sen så när vi kom dit står det 1TR. Ja, så vi fick ju lite panik. Vi hade bara 4-5 minuter på oss att byta. Och sen Rebecka har ju packat med sig sin väska som väger ungefär 38 kilo nu. Och sen plus min egna, plus ryggsäck och det. Så det är ju som ett styrkepass varje gång man ska ner på de här trapporna. Men skitsamma, nu ska vi dra och handla. Men hej så länge. God morgon, god morgon. God morgon. Morgon, idag är det den 4 december. Lördag, ja. Vad är klockan? 12. Ja, vi ska in till centrum. Mm. Till Domo typ. Ja. Ska vi bara handla lite. Eller gå och kolla lite butiker. Mm. Fota lite. Ja, lite sånt där smått. Fika kanske? Ja. Vi får se. Ja.
Så nu så ska vi till ett resultat tunnelbanan. Så du får hänga med. Jag hoppas på att se Zlatan. Bra spelare idag. Ja. Får vi se. Hej så länge. Inte rista så vart har kladdat sig man. Nu har vi hittat befolkningen. Nu har vi kommit ner från tunnelbanan. Ja! Ja! Härligt, härligt! Fint det här. Lite dåligt. Det börjar att lära lite kast. Nej, det var lite dåligt. Ja, det är lite dåligt. Med alla värden som inte är stålande sol. Visst. Ja, men det är ingen fråga. Nej, nu ska vi till Vogue-affären, eller kiosken, om man säger. Köp en tidning. Så får vi se då. Det gjorde jag förra gången vi var här. Ja, jag menar fan. Jag måste göra det nu. Ja. Så då lade vi dit. Hej. Fan, lampor. Fan, det verkar. Ja. Så kollar man feta bilar lite överallt här faktiskt. Här har vi den. Vogue, Vogue, Vogue. Sådär, nu, vad har du köpt nu? Det blev dock British Vogue, för de hade inte italiens. Men som jag förstod det så är även Lady Gaga på det italienska. Aha. Så att det blev den, någon måste jag ju ha. Ja, så är det. Okej, lägg den där bak. Nu har vi kommit in på någon julmarknad här. Ja. Väldigt fint. Där har vi Domo. Madonnina. Där uppe också. Där har vi Domo. Ska vi gå lite på julmarknaden här? Ska vi gå lite snabbt. Sen ska vi till ett café troligtvis. Och efter caféet så drar vi nog bara hem. Som det ser ut just nu. Sätter de upp granen? Jag funderar på om du ställer den där. Ja. Där, då har vi varit i stan. Nu ska vi köpa en biljett. Gör det på den där appen. Så nu ska vi ner, ska åka hem. Laga lite och så ska vi tvätta, för vi har väldigt mycket tvätt sen förra boendet vi bodde på. Så, ja det är det som händer idag bara. Så får se om vi syns sen. Eller så syns vi imorgon. Det är så länge. God morgon, god morgon. Idag är det väl 4/5, vad är det? 5. Idag är det 15 december menar jag. Och vi är på en liten promenad. Promenix. Så vi ska gå och handla och sen idag är det tvättdags. Vi har redan haft en tvätt i. Vi får se hur det går då. Men sen är det fotboll i CEO. Så hoppas jag att Lazio vinner idag. Nej, jag hoppas att det inte gått så bra. Nej, nu har det gått till helvete. Sarri måste bort, det är problemet. Men. Förhoppningsvis. Ja, idag är det fan fin då. Solen skiner. Och då mår man ju bra så att säga. Nej, men. Nu ska vi bara på vår promenad. Så häng med. Nu är vi vid affären. Careful Market.
shop until drop. Jajamensan. Sådär då, vi var ute och handlat. Gud vad skönt här. Ja, riktigt skönt när solen lyser på oss. Ja. Det är varmare, alltså man känner stor skillnad på det. Ja, ja, igår var det riktigt, riktigt kallt. Men, syns vi sen på... Syns vi hemma sen? God morgon, god morgon! Idag är det den 6:e, ja, tror jag det var, 6 december. Och vi är på väg till spårvagnen. Mm. Vi ska åka till... Gucci Wall. Ja, the Gucci Wall. Jag det tror också... den är hela tiden. Alltså så här att de har en ny hela... Ja, vi får se. Ja, alltså vi bara varit och sett den. Så... Jag tror det var här uppe. Så nu ska vi leta rätt på spårvagnen. Så häng med. Nu är vi på spårvagnen. Det är kallt i rummet. Ja. Sådär, då har vi hoppat av spårvagnen. Ja. Ja, så nu ska vi bara till... Gå en liten bit och sen är vi där. Jajamensan. Gucci Wall. Gucci Wall. Så, får jag läste någonting om att det kanske skulle vara på de här, vad heter de som vann Eurovision, italienska? Månski. Jaha. Men jag vet inte. Jag vet inte hur ofta de byggt till. Vi får se. Ja, ja, ja. Vi får se. Men. Mot Gucci Wall. Det är någon målar. The Gucci Wall. Är det Måneskin? Ja, det är Måneskin. Jag tror det i alla fall. Jag har ingen aning hur de ser ut. Nu är vi lite i, så vi går affär här, så nu är vi in på Mango, börjar vi med. Så vi hittar någonting tjusigt. Hänger med. Sådär. Nu har vi varit lite i affär och sånt, så nu börjar vi bli lite hungriga. Och ska vi till Miss Gussi, förhoppningsvis. Oj. Oj, det är lite folk här, va? Om det finns plats. Nej, om det finns plats, ja. Vi får se. Det blir jättebra, annars väntar vi. Jajamensan. Så, simmåten. Here comes the pasta. Okej. Okay. Jag tog en carbonara. Åh, herregud. Skitsamma. Vad tog du, Rebecka? Jag tog en... Svamppasta. Svamppasta. Jag tog en carbonara. Och till dricka tog du vatten, 12 moms. Jag tog... Rövkjut. Rövkjut. Det är gott, jag ses sen. Ciao. Nu har vi fått in maten. Har du sagt att vi har varit här innan när vi var i Milano 2019? Nej, jag har inte sagt. Satt nästan på samma ställe. Ja, då satt vi inte där. Men då var du... Jag kan bara äta. Ja, nu äter vi för jag är jättehungrig. Ciao! Hur går det? Nu ska jag testa, ja. Nej, men... Men det var fin annars. Ja, fin, ja. God morgon, god morgon! Idag snöar det! Du måste visa! Jajamän! Se om man ser det här. Ja. Idag snöar det i Milano. Fy fan, nu måste vi åka in till stan. Jajamensan. Vi tar Copidom på snön. Åh gud, alltså det är stora flingor! Jag vet inte vad fan gör det. Jag älskar det här!
Jajamän. Gör du det? Nej, inte alls. Jag är med för värmen. Men idag är det, vad är det, onsdag den 20... Nej, åttonde. Nej, onsdag den åttonde är det ju. Och vi ska in... Men Gustav, jag vill väl ha paraply? Men idag är det onsdag den 8 december och vi ska in till, ja, men stan igen. Vi ska gå lite på den där julmarknaden och, ja, vad är det mer vi ska göra? Kolla lite paket och sånt. Ja. Det är typ det som kommer hända. Det är julklappsleken. Ja, idag är det, vad har du läst igår? Idag är det typ som en söndag här för att... Ja, de firar, det är någon jultradition. Jesus Maria. Jesus Maria någonting. Sen är det nog väldigt folk idag. Men ja, vi ska till spårvagnen. Ska vi se den sen. Hej släng. Undra om det där. Nu ska vi till Sara om vi letar efter dig. Så. Det här är några veckor. Jag köpte en mössa på Sara också. Vad fin. Det var jättefin, men. Snurra. Så ja. Tjusigt. Sara. Nu ska vi... Det är exakt det som jag har fast det ljus. Ja. Då har jag en liten brunare nu också. Ser ut som två den här. Okay. Men det behövs en mössa. Alltså. Ja, nu är det kallt här. Nu ska vi till OBS. Ja, det ligger här bredvid. Så får ni se vad jag ska leta efter sen. Så, sista. Det är typ så här klassisk. Ja. Det ser så stor ut där framme. Okej, här har vi då ettan. Alltså det är ändå tjusig alltså. Det här är vi här på en restaurang. Vad goda gör det. Ja, frisyren är på topp. Jag har massa tröjor mitt. Men, ja, vad skulle du ha, Becken? Jag tänkte ta en svamprisotto. Och Gustav en margarita. Ja, det är ensam. Så vi måste ha den här. Ja. Jag tror någonting liknande. Ja, får vi se när maten kommer. Margarita. Det är så gott. Fan vad gott det här ska bli nu. Syns du sen efter maten? Wow. Alltså wow. Deras parfym doftar faktiskt jättegott. Jag har den. La Vie Estebelle. Ja, exakt. Nu har vi käkat upp. Ja, oh, så mätt. Ja, men det var gott som fan var det. Jättegott. Det var riktigt god pizza. Nej. Nej, men nu ska vi bara gå i lite affär och så. Jag måste hitta en julklappslek. Jag har inte hittat en nästa. Nej. Och jag ska försöka hitta en jultröja. Ja, oh, det är fan omöjligt. Alltså det finns många. Det var faktiskt lite kul. Vi testade den. I XL till GSN. Och det var för liten och du brukar inte ha XL. Men så gick jag och frågade, vad har du den här XXL? Och de bara, att det var för tjej den tiden. Kunde man ge sig fan på. Men det vadå, vi. Det borde väl finnas XXL ändå? Alltså, ja, för det var ju egentligen sån här... Varför ska det bara gå upp till XL? Ja, men sen hade de hade ju så här bilder på... Ja, det var ju killar också. Ja. Nej, hon hade fel tror jag. Jag tror också. De får fan se över sina storlekar, det är deras problem. Ja. Så nu ska vi bara gå lite för det.
Så ses sen. Hej. Hej då. Så där, då är vi hemma. Efter en härlig dag på stan, mycket snö, slask och magiskt. Ja, så jag köpt lite. Som till exempel mössa som ni såg. Rebecka köpte också sig mössa. Och sen, fan är den där? Och sen så köpte vi en sån här. Jag vet inte om ni ser det, en julkula med Domo på. Så tänkte jag skulle spara. Men så, det var det som var idag. Så syns vi imorgon igen. Hej så länge. Sådär. Då var det allt för den här veckan. Tusen tack för att ni har kollat på vår resa nu i Milano. Och gilla på dem om ni tycker det är bra. Så hörs vi nästa vecka igen. Hej så länge.